På ett teknikföretag finns det många olika typer av utrustning. Utrustning för produktion, för transport och för stödprocesser som belysning och ventilation. Att utrustningen fungerar bra är en förutsättning för verksamheten. Genom att välja energisnål utrustning och att använda den befintliga utrustningen på ett smart sätt kan man spara mycket energi. Det finns många sätt att energieffektivisera i företagets lokaler. Med ganska enkla medel går det att spara mycket energi. Vid energieffektivisering så är det bra om man håller koll på dörrar och portar så de stänger och sluter tätt när du använder värmen. Och likadant på sommaren när du använder kylan. Så det blir inte kallare av att vädra. Ventilationsutrustningen får sköta den biten. Vi kör nu LED-belysning på företaget och byter ut alla armaturer och har även rörelsesensorer så att det går igång när man är i närheten. När man först tänker på belysning så tänker man att man ska bara byta ut gamla mot nya. Men i och med att de nya är så pass mycket bättre och man kan välja lampor och armaturer som ger så mycket mer lyskapacitet så går det att minska antalet armaturer och därigenom så får man en ännu större energieffektivisering som man kanske inte tänker på i första hand. Transporter är en viktig del av verksamheten för de flesta teknikföretag. Genom smarta lösningar kan man effektivisera allt från varutransporter till truckkörning och spara på både energi och miljö. Vi jobbar just nu med att optimera transporterna inom företaget. Att istället för att producera i stora pallar som vi ska köra upp med truck och plocka ner så kör vi nu i mindre lådor som vi kan bära i dagsläge. Transporter påverkar ju miljön och allting vi har runt omkring oss. Om vi har flera order till samma kund så försöker vi synka där så att de ska kunna transporteras vid ett tillfälle istället för flera olika tillfällen.